skulle på joker för att handla mat. För det var nog så glatt, var nästan så jag datt. Och det var lika för stängetid. Och Skarnes ville se att klockan var nästan ni. Och så kände jag det triste, jag hade glömt handlingsliste. Jävla dumt, syns väl du, jag måtte snu. Men jag drömmer om en døgnåpen butik här på Skarnes, nå mer än en brystabut. Mange fine ting på tilbud, for eksempel H-melk, og herre min Gud, da blir jeg glad, kjempeglad, for det vil jeg ha. Ofte er livet som et kjøleskap, så mangler en god del mat, brunost og servelat, som fyller opp din handlevogn. Du har en matkupong, 40 pils og en melkekartong. Er det mer du trenger skaffe, for eksempel et hektokaffe, så er det fint.